Hjälp mig! Hjälp! Hjälp mig! Jag är jättehög nu. Jag börjar snurra nu. Hallå! Jag är jättehög nu. Ja! Vad gott det är! Mumsi, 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 mums. Vad kuligt! Vad roligt vi har det. Är grillen färdig än? Hallå! Mums! Vad smarrigt! Vad gott det är med sånt här gas. Man blir så rolig då. Mums! Vad roligt! Det är ju rena knäket. Vad roligt! Ska vi äta snart? Vad kuligt! Det var skitkul.